شالوم شالوم بيتساب إجزابير أملاخ سلام تأجانا كروسوس مسكولكم كما يتنيحكم هيسان جودس فشاملين جودس فريد وارمير أنا حكم صلاح الدين مسحكم سيم نزبلة سمعت زخون زبلة سقال نقول نقول برنامج نايو وده هري برنامج det bästa ordet för den bästa dagen med brodersaladi med brodersam. Angikum nazqalen da sama'akum tabarukhul. Och vi vill att ni ska vara välsignade att ni lyssnar på de här varje morgon. لو من كافولو قال دما ابني اشتي زولو عب فصامه ወይ ድማ ابني اشتي جمارو زولو عب فصامه ማለት ነው. Och dagens ord det är det stora resultat som kommer av en liten början. መጽሐፍ ቅዱስ ዘካርያስ 4:10 I Zakarias kapitel 4 vers 10 ንመዓልቲ ናእሽቱ ነገር ዝንዕቅ መን እዩ እዘን ሸውዓተ ኩሉ ምድሪ ዝዞራ አዕንቲ እግዚአብሔር ነታ ኣብ ኢድ ዞርባቤል ዘላ መለክዒ መንደቅ ተሓጊሰን ክሪአ. Det står för vem föraktar det ringa begynnelsens dag. Det gläds över att det murlodet i Serubabels hand. Dessa Herrens 7 ögon som far omkring över hela jorden. ንመዓልቲ ንእሽተይ ነገር ዝንዕቅ መን እዩ? Det står vem är det som föraktar det ringa begynnelsens dag. ኣብ ንእሽተይ ጅማሬኹም ዓብ ዝኾነ ፍጻሜኹም ዝሪኣ ኣዕንቲ እንተ ደይብልኩም Om ni inte har ögon som ser i det lilla början ni har ett stort resultat. ኣብ ንእሽተይ ጅማሬና ዘሎ ዓብ ናይ እግዚአብሔር ኣሰራርሓ እንተ ዘይርኢናዮ Om vi inte ser det i det lilla början Guds stora verk. ኣብ ዘርኢ ዘሎ ዓብ ጫካ እንተ ደይርኢና Om vi inte ser i det lilla säden den stora skogen. ዓበይቲ ስራሓት ክንሰርሕ ኣይንኽእልን ኢና. Då kommer vi inte kunna arbeta och göra stort verk. ኩሎም ዓበይቲ ስራሕ ሎም ዝሰርሑ ትርእይዎም ዘለኹም Alla som ni ser arbetar med stort verk idag. ኣብ ንእሽተይ ነገር ዓብ ፍጻመ ዝሪኣ ኣዕንቲ ስለ ዘለዎም እዩ. Det är för att de har ögon som ser ett stort resultat av en liten början. ኩሉ ዓበይቲ ፍጻሜታት ኣብ ንእሽተይ ጅማሮ ውሽጢ ተቐሚጡ ዘሎ. Allt det här stort resultat som vi ser har blivit planterat eller sått i det lilla början. ስለዚህ እንተ ደኣ ንመዓልቲ ንእሽተይ ነገር ክትንዕቁ ጀሚርኩም Så om ni börjar förakta det lilla början på en dag. ሓደ ከይበልካ ክልተ ከም ዘይበሃል Så som man inte ser 2 innan man har sagt 1. ክልተ ከይበልካ 20 ከም ዘይብፅሕ Så som man inte kan säga 20 innan man har sagt 2. ህይወትኩም ናብ ዓብ ነገር ክሓልፍ ኣይክእልን እዩ. Så kommer inte era liv kunna komma till en lång stadie. ምክንያቱ ሓደ መንገዲ ክልተ እዩ. För att en väg som leder till nästa. ስለዚ እቲ ኣብ ኢድኩም ዘሎ ንእሽተይ ጅማረ እሱ ናይ ዕቤትኩም ዘርኢ እዩ. Så det lilla början som ni har i er hand, det är fröet som gör att ni kan bli framgång i framtiden. ከም ምንኣሱ ትርኣይዎ Se inte att det är litet. ኣብቲ ንእስነቱ ዘሎ ዓብ ፍጻመ ንዕኡ ረይዎ. Kolla istället det stora resultat som finns i det lilla. እግዚአብሔር ኣምላክ ከደንቆኩም ይሹ. Och Gud kommer chocka er då. እንተ ደኣ ኣብ ንእሽተይ ነገራት እሙናት ዘይኮንና Om vi inte är trofasta i det lilla, ኣብ ዓብ ነገሩን እሙናት ኣይክንከውንን ኢና. då kommer vi inte heller kunna vara trofasta i det stora. ንዝቕፅል ምዕራፍ ዕቤት ናይ ህይወትኩም ትፍተኑሉ መንገዲ ሕጂ ዘለኹም ናይ ንእስነት ጎደና እዩ. Det som ni blir testade av i er livs framgång, det är det i de situationer som ni testas i det lilla ni har nu. ኣብ ሽሕ ቅርሺ ካይዳ ዘይከኣልኩም ናብ ሚልዮን ኣይትሓልፉን ኢኹም. Om ni inte kan klara hantera 1000 kronor, ni kommer inte gå till miljoner. ንኽልተ ሰባት ብግቡእ ተገልግሉ ዘይከኣልኩም ናብ 10,000 ሰባት ክትሓልፉ ይትሕሰቡ. Om ni inte kan tjäna 2 personer på rätt sätt, förvänta inte er att ni ska gå över till tusentals människor. ስለዚ እግዚአብሔር እኳ ንገዛ ርእሱ ኣብቲ ንእሽተይ ጅማረ ዘለና እሙንነትና ካይዳን ቼክ ይገብሮ እዩ. Även Gud själv testar och kollar oss i det lilla, till vilken nivå han kan lita på oss där. ስለዚ ካብ ንእሽተይ ብዙሕ ዓብ ነገር ከም ዝወፅእ እሞ Lita på att det är stort sak som kommer av en liten början, av en liten sak. መጽሓፍ ቅዱስ ኢሳይያስ 22 I Jesaja kapitel 60 vers 22. እቲ ንእሽቶስ ሽሕ እቲ ኣዝዩ ውሑድ ከዓ ብርቱዕ ህዝቢ ክኸውን እዩ. ኣነ እግዚአብሔር ነዚ ብግዚኡ ቀልጢፈ ክገብሮ እየ. Det står av den minsta ska det bli 1000, av den ringaste ett stort folk. Jag Herren ska låta det ske snabbt när dess tid kommer. ሃሌሉያ. እቲ ኣዝዩ ውሑድ ብርቱዕ ህዝቢ ክኸውን እዩ. Det står det som var en liten, det ska bli stort folk. እቲ ንእሽተይ ድማ ሽሕ ክኸውን እዩ. Och den minsta ska bli 1000. ኣሕዋት ሎም ንዓኹም ጥዑም ዜና ኣለኒ. Mina syskon, jag har en god nyhet till er idag. ኣብ ኢድኩም ዘሎ ንእሽተይ ነገር ዝመስል Allt som ser litet ut i er hand, ጀሚርኩሞ ዘለኹም ንእሽተይ ጅማረ ዝመስል det ni har påbörjat med det syns en liten början. ብፍጹም ከይነእሰኩም Låt inte det vara för litet för er. ዓብ ምዃኑ ረዩ. Se att det är stort. ኣረኣያኹም ኣጸብቕዎ. Förändra er syn. ምክንያቱ ኣብታ ንእሽተይ ዘርኢ För i det lilla säden, ኣብኣ ጫካ ተቐሚጡ ኣሎ. det finns en hel skog i den. ኣብታ ጀሚርኩማ ዘለኹም ንእሽተይ ትመስል ራእይ I den lilla visionen som ni tror ni bär,
أب أنا عالم زبزع كبر حيسولو. Det finns en härlighet som räcker för hela världen i den. سلازا أبن إشتي نجاراتكم زموسلو عبيت في تساميتاتكم رأيمو بحيل خدكو يخدشم بريو. Så börjar se stora resultat i det lilla ni bär, så kommer ni börja rusa i hast. بفتو ما بإيدكم زولو نجار كيتنا أسو. Se inte ner på det ni har i er hand. أنت دا أسو ما نايسكم ودي إلا تكوداي. Men om ni börjar se ner på det så är det redan slut där. سبات كنا أسو يخوليو. Människor kan se ner på det. سوم كن كيتنا أسو. Men ni ska inte se ner på det. نهميا سوحو جمر كله وخاريان تدي باخفر رسيته وايلو. När Nehemia skulle starta dem så om han går upp, det kommer falla av. نهميا جن أنا عبحي يزلو يزبلني. Men Nehemia sa, jag har en stort arbete. سلازا نتأبيدكم زولو نجار عب نجار مخانو ريا. Se det ni har som en stor sak. ما هنم كنا أسولكم هاي تفكر. Tillåt inte någon se ner på det. بزجرم من قد شعنا في تعب من قد خطأتو يخو. Och då kommer ni få se hur ni kommer in på den stora vägen. سلازونكو حقوسكم بنيشتي جمار خاب جماركم عبيتي يخو مالتي. Så stor grattis, bara för att ni har börjat med en liten börjande visar att ni är stora personer. أملاخ ودي إيدا جمبركا. Vi startar oss efter han har fullbordat. سلازن دحرا جمير كارلو غينو. Så om det betyder att han har fått oss starta, ودي خلخا مالتي. så betyder det att ha fullbordat, så stor grattis. نسوكم بلوصاتيو. Ni är värdefulla. شالوم. Guds frid.